För mig handlar integritet på nätet om att man värnar om varandra, att man respekterar varandra och att man hanterar bilder, material, texter på ett förnuftigt sätt. Hur arbetar ni i skolan med elevers integritet på nätet? Jag håller ju på och bloggar jättemycket med elever i skolan och då kommer det naturligt in diskussioner kring hur vi hanterar bilder, hur en bild kan manipuleras och förändras, hur den kan kopieras och därefter spridas så att du inte har kontroll på den. Jag vill att eleverna ska bli medvetna om att när de publicerar någonting på nätet så hamnar det någonstans och någon annan kan utnyttja denna bild.